God morgon. Jag har varit inne och duschat. Nu ska jag äta. Sen ska jag diska undan. Det var tänkt att jag skulle träna som idag. Men i och med att jag har inte jättemycket disk. Men jag måste diska undan innan. Jag vill äta här idag, jag och mamma. Titta vilken häftig frisyr. Jag vill äta här med mamma idag. Jag vill faktiskt det. Och jag ska hämta min vattenflaska för den behövs diskas av. Nej, jag vill äta med henne här. Och då måste jag ha undan disket och undan plocket och allt vad det heter. Det enda jag inte kommer att göra är att jag har ju en sån extra skiva till bordet som man kan lägga till. Den kommer jag inte sköta själv. Bordet är rätt trögt och dra ut. Jag blir bara irriterad. Så, nu ska jag äta. Det blir lite knäckebröd bara för jag är inte alls... Nej, det blev inte alls det. Det blev yoghurt med banan idag och cornflakes. Det ska bli riktigt gott. Då var vi på väg, höll på sig, men vi har redan varit iväg. Vi har varit inom Bulov Center, jag och mamma. Och har jag ens börjat denna dagen? Jag kommer... Jo, det har jag gjort, herregud. Jo, det har jag ju gjort. Känns bara fint. Men hej igen. Vi har varit nere på Bulov Center och jag har ju berättat för er redan att jag kollade ut en midjeväska. Eller två nästan till faktiskt. Men den ena var ju så riktigt gul, skrikig gul. Alltså den var så jäkla fräck. Den fanns ju inte kvar naturligtvis. Och sen hittade jag samma fast i mörk grön, bara basic grön. Och jag blev lite så, i och med att jag ville ha en ny och den kostar bara 99 kronor och de andra som jag visade mamma, det var inte riktigt jag överlag, så jag tog faktiskt den som var basic grön. Nu har jag tre midjeväskor i gröna, två stycken som är militärgrön, sån flash, och en som är hel i grön. Så vi får se om jag behåller den eller inte. De var inom stadion för jag behöver termobyxor. Men jag har problem med mina lår. De är för smala vid låren och ändå var det på herravdelningen XL. Så jag måste ha en väldigt speciell kropp. Och jag börjar bli van. Alltså allvarligt, det är inte ens lönt att bli ledsen över den typ av situation. För nej, alltså jag är väldigt, alltså innan jag ens provar de här byxorna, jag var skitnervös över att jag inte skulle komma in i dem. Jag kom inte in i dem, jag kunde inte stänga blixtlåsen och provocerna. Det gick inte, då hade jag tagit sönder blixtlåsen. Spookigt. Så det är inte ens lönt att prova på dem. Det är ju ännu värre. Jag har ju inte ens den figuren överlag. Alltså det är ju... Usch, fy, blä. Lite diskriminering måste jag ju säga. Och sen såg man med på andra typ av termobyxor, fast mer till skidor med hängslen, men man kunde ta av dem. De första termobyxorna kostar 399 kostar de första som inte passar. Och sen de andra som mamma kostar 799 eller någonting sånt. Det var över 700 lappen i alla fall. Men det var två XL, men jag provade aldrig dem på grund av pris. Så jag tänkte fråga kassan för att vi hittar någonting annat. Jag har fått två julklappar till. Jag har gått och burit på när vi var inne på H&M. Det var rätt roligt faktiskt. I alla fall, jag kan tyvärr inte visa det av. Jag får vänta till julafton. Men i alla fall så provar jag inte dem på grund av pris. Så jag känner liksom, om de nu passar, jag vill nog vänta tills nästa löning för min del och se vad jag har sparat eller fått ihop i plus liksom.
och kanske kan betala en liten summa direkt istället, så får mamma hjälpa mig med resten och sen betala henne där. På grund av att jag har bara 250 kronor per helg. Och jag visste om att jag behövde fråga om hjälp ändå, vilket fall som, för att jag hade tänkt mig vanliga termobyxor runt 500 lappen. Nu blev det billigare, men de gick inte på mig. Nu, ja, de här, det var såna bägar, eller bägar, inte glassbägar, det är som man kan ha kläder i och sånt. Jag kan visa sen när jag kommer hem, för jag har en sån redan faktiskt. I alla fall. Nej, jag tappar tråden igen. Det händer så ofta, jag hatar det. Vi ska handla nu, vi ses senare. God morgon, lördag. Nej, söndag. Jag har sovit så bra i natt. Alltså jag är, oh my god. Jag har ju berättat att jag har problem med mitt hjärta. Att jag liksom har poserat väldigt konstigt. Och, alltså jag har liksom reagerat och känner liksom att om detta fortsätter måste jag kontakta. Och jag tänkte jag väntar in i nästa vecka. Men behöver ni inte vara oroliga längre? Jag tror faktiskt inte det. Jag berättar för mamma att jag har tagit detta väldigt allvarligt på nu med min moster. Att jag är väldigt ledsen av situationen. Alltså det har blivit en tung börda för mig. Vi är väldigt nära. Jag är en jättekänslig människa. Alltså liksom jag hade gråtit om, nu kommer tårna som nästan då. Men jag har nog börjat gråta om det hade handlat om min kusin eller någonting sånt också. Säkerligen. Så jag, ja, jag vet inte riktigt, men... Och det kliar. Men det har hjälpt att jag har öppnat upp mig, att jag har berättat för mamma. Och sen lite att jag har sagt också att nu är det min moster som är sjuk, Ida. Men jag har fått tänka om ibland att det är mamma som är sjuk i det för att kunna sörja det. För att kunna få ut det. Och det är jättehemskt. Men det är bara för att jag ska försöka förklara det här. Min moster är inte min mamma. Men jag är så pass känslig så att jag vill gråta. Men det känns dumt också att göra det för att vi inte är så pass nära varandra. Så då måste jag omvandla det till att mamma är sjuk helt enkelt. Så att, och jag vet ju om att mamma kommer bli sjuk. Dock inte i det kanske. Men jag skulle inte bli förvånad om hon blir sjuk i det också. På grund av räkningen. Utöver det andra. Alltså det är helt sinnessjukt. Jag vet inte om ni vet vad jag pratar om. Men jag vill inte yttra mig för mycket om det heller. För jag är den som, jag berättar allt för er, verkligen till punkt och prickar, hur min mage mår och alltså lite kanske väl lite intimt, men här är det så bra, här kan jag liksom säga vad som helst, mer eller mindre, alltså lite så, och ingen kommenterar det. Ingen säger emot, ingen tycker synd om mig på det, så att jag ser det. För det har jag sagt tidigare, jag hatar när folk tycker synd om mig. Alltså det kvittar vad den är. Jag gråter ännu mer. Det är skitjobbigt när folk gör det. I alla fall, det är nu är en väldigt bra söndag. Jag har sovit gott, jag har öppnat upp mig för min mamma. Jag är jättenöjd. Jag har inte hjärtklappningar längre. Inte just nu i alla fall. Jag behövde inte ta mina tabletter som gör att jag kan sova. Det är inga recept, ingenting. Det är liksom bara några simpla tabletter från apoteket. Liksom receptfria. Men som gör att man blir lugn i kroppen. Och det fick jag ta
fredag till lördag. För att annars hade jag inte kunnat sova någonting. Jag ville sova, men mitt hjärta det slog så jag höll på att få upp det. Men i alla fall, nu har jag öppnat upp mig som till mamma, som sagt. Och det var någonting som lättade. Det var någonting som gjorde att jag kunde slappna av igen och må bättre, fast jag sörjer ändå. Nu låter det som att min moster är död, men det är hon inte. Än. Men, ja, det är lite sådär. Det är fortfarande väldigt jobbigt och det är ännu jobbigare att inte Logan vill göra som jag vill. Mitt hår är fruktansvärt äcklat. Jag ska tvätta det idag, men jag orkar inte duscha nu på morgonen. Så jag tar det senare. Sen vi tar det sen. Det är inte säkert. Jag ska äta frukost. Mamma har gett mig guldkorn. Pågens bröd. Så jag ska unna mig det nu och bara äta. Jag har ost, jag har marmelad, smör, kaffe, min barocka. Jag ska ta mina p-piller och denna. Så vi ses senare. Oh my god. Vilken söndag, bokstavligen. Jag åt fokus, sen gick jag in. Vänta lite, jag återkommer. Och efter frukosten så jag ju borsta tänder och så lite så. Och sen jag fixade jag med mina kläder som var färdigtvättade. Och hängde upp dem. Fortsatte med att titta på det. Jag hade connectat till tvn genom mobilen. Och jävlar vad här såg ut. Ja. Alltså. Alltså jag ska visa. Oh my god. Shit. Mobil. Jag har tagit mig en par nap. Alltså den kudden där låg på golvet. Så jag bara slängde upp den. Sen tittade jag inte ens. Då blev det så här. Men man kommer in och bara shit vad så ut. och det är bara jag som bor här. Liksom, kan inte skylla på någon annan ever. I alla fall turen där. Jag har en liten hemlighet som jag inte vill avslöja faktiskt. Och den hemligheten, oj jävlar, behåller jag ett tag till faktiskt. Touchdown. Och oj, kan jag ställa det här ju. Perfekt. Och som sagt, inte världens bästa vinkeln. Nej, så för jag hade ju fixat färdigt med tvätten, hänger upp. Och så fortsätter jag titta på tvn genom den. Och jag tittar på klockan. Klockan var 12, jag hade smörat ett godis. Jag var konstigt mätt och skit. Trött. Alltså det var verkligen så. Jag måste bara förlänga mig ner. Och det var klockan 12-ish. Så jag meckar. Fixar till med täckena. Och kuddarna och lite så. Och ligger en hel timme till ett. Och lyssnar fortfarande på. Telefonen. På tvn. Och bara lyssnar. Har någonting igång. Och bara. Alltså jag är helt slut. Alltså jag var. Överkokt spaghetti. Alltså jag orkar liksom inte. Jag hade inte mobilen. Jag hade inte tvn så högt. Så det var jätteskönt. Och detta är liksom den frisyren efter powernappen. Jag när jag då kom upp långt om länge. Och sen satte jag mig en liten stund på soffan och liksom bara, jag måste käka sig en lunch. Jag måste ha någonting mer än bara en godis. Alltså jag mår inte bra. Med mättlandskänslan, hungern. Alltså det var bara så konstigt. Så jag kokar mig 2 portioner gröt med en banan. Och det är i magen nu. Och nu egentligen vid 2. Ska jag ju ta min powernap. Men jag tror att jag kommer ta en till.
powernap vid, jag ska försöka duscha 2:30. Tvätta mitt hår och bara göra mig allmänt fräsch. Jag måste raka mig här och lite så. Och sen ta min powernap där efter till 4 någonstans. Och sen ska jag fixa med mat. Men det har varit jättefint väder ute. Alltså det har varit liksom höst verkligen. Och så har jag inte kunnat utnyttja det. Det har jag inte. Alltså jag har fått så bra med timmar i natt. Så jag blev faktiskt övertrött istället. För att det skulle bli bra. Jag är fortfarande väldigt trött. Jag skulle kunna lägga mig ner igen. Och vill bara liksom sova. Men jag tänkte faktiskt att jag ska redigera nu. Jag tänkte faktiskt göra det. Jag ligger lite efter igen. Jag har lite bilder jag ska redigera. Men det blir inte bra. Det blir inte så som jag vill ha det. Så jag får göra på ett annat sätt. Fast jag får göra det som jag har gjort tidigare helt enkelt. Det är inte mycket mer med det. Så det kommer bli bra. Det kommer det faktiskt att bli. Men det är bara det att det kanske blir väldigt... Alltså jag kommer få göra det på en app och sen vill jag ladda ner den när den är färdig. Och sen ska jag gå in och lägga den på en annan app och sen ska jag göra färdigt där. Och sen ska den in på den sista appen för att connecta med hela videon. Jag letar ju för sig inte. Men om det är så att jag vill ha fullständig... redigeringsapp så måste jag betala för det och det gör jag inte. Jag betalar för YouTube, jag betalar för iCloud utöver allt annat. Jag måste betala. Jag måste inte betala för iCloud, jag måste inte betala för YouTube. Jag gör för att jag vill det och har behov till det. Jag måste ju betala för min lägenhet, jag måste betala för elen. Alltså liksom såna viktiga grejer. YouTube och iCloud är inte viktiga egentligen. Så att då måste jag prioritera. Då får jag ha 3 redigeringsappar. Då får jag ha det lite så kämpigt med det. Och det händer inte ofta det händer. Men jag känner att idag. Varför idag? men ja. Jag tycker det är gulligt att redigera. Men inte när det blir så. Tillvridat. Jag har mer godis, det är inga problem. Jag har popcorn, alltså jag måste visa. Jag köpte dock fel, men den går faktiskt att dricka ändå. Junmust, och jag dricker ju oftast bara light. Så att jag kollar ju på den här texten och den var vit, så jag tar den som light. Men den ska vara en annan färg. Jag tror faktiskt den ska vara vit eller svart, den korken hade i lightprodukt. Det var liksom att nej, jag köpte vanlig. Och jag måste dricka vatten. Jag måste dricka vatten. Så att jag tog in min vattenflaska. Så jag klunkar den. Så jag vet inte när vi ses igen. Men jag ska försöka avsluta denna videon. Men vi får se när vi ses. Hej och hå. Ska jag ut och fixa med mat? Egentligen, aj satan. Jag trampar på något. Egentligen för sent för att äta nu, men jag måste ju äta. Jag har redigerat, det tog tid. Det var som att telefonen var också väldigt så här trög av sig på grund av att det är söndag. Jag kan inte klaga på mitt nätverk, var inte det som var problemet, tyvärr. Annars är det så skönt att kunna skylla på det. Men i alla fall... Pytt i panna, det går rätt snabbt och jag bara liksom tar en deciliter med mat och skyfflar i min stekpanna som inte är där. Står på golvet. Och varför gör den det? Jo, för att jag kunde ställa den någon annanstans igår på grund av avtorkning och lite så. Men i alla fall, jag tar lite på ögonmat. Det är rätt skönt. Jag har inte duschat ännu heller, så jag får ställa klockan. Jag vet inte vad klockan är nu. Oh my lord. Jag får duscha runt vid 8 eller någonting sånt. Men liksom, jag tänkte ju duscha nu vid 7. Men
Nej. Men i alla fall, jag ska fixa med mat. Jag avslutar. Vi ses imorgon som vanligt med en ny vecka. Vi får se vad som händer då. Helt enkelt. Ses imorgon.